barn, det är jag, den röda pandan Puckins. Idag ska vi göra ett pepparkakshus. Hej Puckins och alla barn, och Lotas ska också vara med idag och hjälpa till. Ja, det ska hon, men jag ska börja. Okej, då sätter vi igång då. Här har vi alla delar till själva huset. Oj, så goda de ser ut. Får man ta en tugga? Haha, nej Puckins. Då blir inte huset så bra. Här är limmet vi ska använda och limma ihop alla delar. Vet ni? Det där limmet kan man äta. Och det är ganska gott. Så där. Då ska vi göra likadant på nästa del. Så, nu är de korta sidorna klara. Då ska vi ta de långa sidorna och limma lite på dem. Nu ska vi försöka sätta ihop de här lite. Och man måste vara försiktig så att man inte bryter sönder pepparkakshuset. Precis, för då blir det ju bara smulor kvar. Ska ni göra något pepparkakshus? Så busigt. Så, då är det sista sidan kvar. Jag vill äta upp allt lim. Tokigt va? Jättetokigt Puckins. Så, nu ska vi limma fast sista väggen. Nu får Lotas komma och hjälpa till lite. Hallå! Nu ska vi göra taket till pepparkakshuset. Och vi ska ha de här två stora bitarna. Haha! Visst ser limmet gott ut? Jag tror att Puckins är och tjuväter lite. Vad tror ni? Det gör han säkert. Så där. Då är det dags att göra skorstenen. Just det! Och vi ska ha fyra små bitar. Så, då ska vi bara limma fast alla bitar på taket. Haha! Visst blir det fint? Så där, nu ska vi göra det roliga. Vi ska använda den gröna och den rosa kristyren så att vi kan limma fast allt godis på pepparkakshuset. Är det du, Lotas, som har valt godiset? Haha, ja, det är jag. Ja. Det låter ju jättebra. Och just det, Puckins har också valt lite godis. De här har Puckins valt. Smaskiga, va? Vi börjar med skorstenen. Då ska vi sätta fast lite godis. Och så ska vi sätta fast den här flaskan också. Så den måste vi också ha grönt lim på. Så. Precis, det måste vi. Massa godis. Så, ska Puckins komma och hjälpa till lite? Hej, nu är jag tillbaka. Nu ska vi limma mera. Oj, vad kladdigt det blev. Ja, det blev det verkligen. Nu ska vi ta lite godis. Vi trollar fram mer godis.
Oj, så mycket godis. Vi sätter på lite till. Visst ser det gott ut. Man vill ju bara äta upp allting istället. Eller hur? Men det går ju inte. Så vi sätter på ännu mer godis. Tycker ni om godis? Det gör jag. Så, då är det dags för nästa sida och då får Lotas hjälpa till. Då ska vi se om vi hittar mer dödskallar. Ja, här har vi två. Jag kollar så snyggt pepparkakshuset börjar bli. Nej men vad fint det blev. Då ska vi snurra på huset och trolla andra sidan också. Nu får Puckins göra resten. Hej, nu är jag tillbaka. Nu trollar vi så den här sidan blir klar. Oj, så fint det blev. Nu är pepparkakshuset färdigt. Har ni sett så mycket gott godis som finns på pepparkakshuset? Dörrknoppen har ramlat ner. Jag kan inte bestämma mig för vilken godisbit som ser godast ut. Kan ni det? Allt ser ju så gott ut. Men Puckins, där nere har vi ju inte satt något godis. Nej, jag orkar inte det. Haha, okej, då struntar vi där då. Här är Lotas tokiga godisansikte. Oj, så fint det blev. Men vet ni, nu är jag så trött. Så jag ska vila lite. Så får vi leka tillsammans en annan dag. Hej då!